Hej på er gott folk! Här sitter jag hemma vid min dator och tack för 100 subs, lär jag säga till att börja med. Jag håller ju på med lite annat än musik. Jag köpte en drönare för några veckor sedan, men jag har liksom inte hunnit testa den ordentligt förrän idag. Det blev väl inte så där jättebra, men tänkte att ni ändå skulle få se första flygningen med min QDC 6000. Det är ingen sån där superversting drönare, men vill man leka, få någon bild lite då och då, något foto kanske, lite film, ja, då tycker jag den duger. Så här såg det ut. Jag lär väl säga att han överlevde när kraschen på slutet in i ett buskage som säkert berodde på min ovana att flyga drönare. Jag var faktiskt ute igår med min kompis Kalle Gustafsson som spelar keyboard i Platina, och han instruerade lite grann. Tyvärr så har ju den här drönaren bara runt 8 minuter flygtid, och vi hade ju inte... vi hann helt enkelt inte på 8 minuter och fixa till allting, och det hann väl inte jag under de där 8 minuterna jag hade idag heller. Men ja, vi ska jobba på med den där drönaren. Gillar du den här filmen, klicka tummen upp för 17 så jag vet att jag ska göra fler. Kommentera här under också i kommentarerna. Vill ni se mer om vår drönartest idag så kan ni hoppa över till frugan Marias kanal. Där har hon vloggat lite mer om vårat drönartest. Tack för idag!